tycker att vi är på väg så här och det kommer gå så här, och innan vi har kommit fram till det september så är vi över. Var är vi, vad tror du ni är då då? Ja, då är vi ju över 4%. Ja, men hur mycket då? Ja, det vet jag inte hur mycket. Det är, alltså jag skulle ju inte bli förvånad om vi fick 10%. Det viktigaste med den här dagen för oss är att visa på att det finns ett helt annat sätt att se på människor än det som Sverigedemokraterna representerar. Det finns en tydlig ideologisk motpol. När någon säger stäng gränserna så finns det någon som säger öppna gränserna. När någon vill försvaga de mänskliga rättigheterna så finns det ett parti som vill stärka de mänskliga rättigheterna. Det är ett väldigt viktigt budskap. Det finns alternativ, och vi har ju en yttrandefrihet i det här landet som gör det möjligt att också ge befolkningen de här olika åsikterna på olika ställen, även om det sker i en samtidighet. Hej, välkommen till den som kanske då är motpolen i svensk politik, nämligen Jimmy Åkesson. Du har konkurrens idag från Feministiskt initiativ. Hur ser du på det? Oj, oj, oj. Jag tror inte att vi kanske lockar samma publik, så det är inget som bekymrar mig så där mycket faktiskt. Är det bra för er till och med? Det sa Eva Stenberg, ja, att det gynnar er. Alltså de här Skymans kompisar, de har ju åkt runt en del när jag har varit ute på turné och stört mina möten och sådär, tjoat och ja, protesterat och haft sig. Så det kan vara ganska skönt att slippa det då om de ska göra någonting annat. Men de vill ju profilera er som er motpol i svensk politik, kan man säga. Håller du med om det också, att det är så? Alltså, vi definierar oss inte utifrån Feministiskt initiativ, men någonstans så är det väl ganska tydligt att när Gudrun Schyman säger att hon vill öppna gränserna så vill ju inte vi det, så det blir en slags motpol då, i någon mening.